Farmen, som leds av Anna Brolin och bondementorn Hans Vincent, är mitt inne i en spännande och högdramatisk säsong. Samtidigt pågår även syskonprogrammet, Torpet, parallellt på TV4. I TV-rutan kan tittarna se hur de utslagna, Farmen, deltagarna vandrar mellan gården till torpet. Men enligt Magnus Samuelsson, som gjorde entré i Torpet förra veckan, är sanningen inte helt överensstämmande med vad tittarna får se. I själva verket är det inte alls särskilt nära mellan gården i Farmen och torpet. Deltagarna tvingas nämligen åka bil mellan de båda inspelningsplatserna, berättar han. Det är alltså inte så att de går hela vägen mellan gården och torpet. Det är typ skitlångt. För på den här bytesdagen har man ju liksom kampen, och sen får man sätta sig i en jävla bil med ögonbindel och åka hur länge som helst, säger Magnus till Hänt. Deltagarna tvingas ha ögonbindel när de ska till torpet och det hela skapar en slags mystik i rutan. Några har ju fått gå genom skogen och några längs vägen. Så jag menar, man vill väl skapa en illusion av att man vandrar ifrån Farmen till torpet. Men jag tänker att det är produktionstekniska skäl till att man inte faktiskt kan gå mellan torpet och Farmen. Han fortsätter, för då kan man ju vara på Farmen och gå och smyga på torparna, och det vill man ju inte riskera liksom, säger han till Hänt.